God middag, välkomna tillbaka till i garaget. Och idag är första avsnittet på säsong 2 med hojåkning som jag vet jättemånga har väntat på. Och det här skulle inte blivit av förrän i vår, nästa år. Men i morse, på riktigt bokstavligt talat, i morse vaknade jag och bara, fan jag drar. Det klockar ganska bra med familjen och det är inte så jävla varmt neråt nu så jag tänkte bara fan jag drar. Så jag och frugan har tillsammans packat och gjort i ordning och stirrat hela dagen för att jag ska komma iväg. Och jag behöver åka typ nu för att hinna med färjan. En färja till Polen. Jag tänker inte avslöja vart vi ska åka. Men som inte är bokad än. Som inte är bokad än. Och så blir det så här. Och det åskar något kopiöst alltså. Det regnar in med. Så jag tror högre makter helt enkelt har vakat över mig. Och se till att åk inte idag. Det är inte genomförbart. Jag har kört ett sånt här regn förra året. Men det är inte att föredra. Men vi kan hitta på lite annat i första avsnittet här nu. I alla fall. Som ni ser framför mig här nu. Ny hoj. Ny hoj. Ny och ny. Den här hojen är från 2016 så den är faktiskt nästan 10 år gammal. Men för mig är den nöjd. Och efter första resan jag gjorde på min CF-motor, min 450, så kände jag att det är ju den här typen av motorcykel jag vill ha. Så jag har bett min kompis Kent på K-Cycles här i Harbo att hålla utkik efter en till mig. Och dyker upp någon så hojta till. Och sen en dag ringde Kent och sa bara Mackan, jag har något i verkstaden du vill komma och kolla på. Åker dit och då står den här hojen här. Och den är smutsig, den är inte tvättad. Men Oskelig? jag vet inte. Oskar, det var inte. Jag vet inte om ni hörde Oskar. Men jag ska fatta det här jävligt kort. För det blir bara skittråkigt. Jag åker till Kent. Hos Kent står den här hojen. Och som ni ser så ser den ut som att den precis har rullat ut ifrån fabriken. Och den hade 600 mil på mätaren. Fast den 2016 års modell. Och den här hojen har gått en resa till Spanien och hem. Sen har den aldrig körts med. Så den är liksom precis inkörd och det är precis som en ny motorcykel. Så jag sa till Kent bara för fan jag ska ha den. Så Kent har gjort en skitschysst deal och vi har byggt och trixat och haft oss här. Så nu har jag inga motorcyklar kvar förutom den här. Jag sålde min CF och jag sålde min Suzuki Katana. Och så tjackade jag den här. Och detta är ju alltså enligt mig det absolut bästa motorcykel i hela världen som går att köpa. Det är en Honda Africa Twin. Och just den här modellen har precis allting jag vill ha. Den har bukplåt, den har kraschbågar, den har Honda originalväskor som man låser med originalnyckel. Krävs för att öppna dem. Superfiffigt. Och du behöver även låsa upp väskan här för att kunna plocka av dem ifrån hojen. Den har Akropovic avgassystem. Den har GPS. Den har larm. Den har farthållare. Den har handtagsvärmare. Den har dubbelkopplinglåda. Så som ni ser här så har jag inget kopplingshandtag. Det som sitter här är en parkeringsbroms. Så den har ingen koppling. Men den går ändå att köra precis som en manuell motorcykel. Så man växlar med paddlar här. Eller om man vill ha drive eller sportläge
Och där kommer ni få se mer utav. Men det här är min nya maskin som vi ska åka med. Och tanken var att det skulle bära iväg till Afrika faktiskt. Men jag kände att vi inte riktigt klara, så vi ska fortsätta lite där vi slutade. Förra säsongen blir det ju. Så jag tänkte jag kanske kan visa lite vad jag har packat med mig. Som vi har packat ihop idag. För det är inte förberett någonting, utan det är bara vi gör det. Och i och med att jag sålde både min Suzuki Katana och min CF-motor och köpte den här, den kostade... Vad kostade det? 100 typ. Ja, 100 000 typ, något sånt där. Så då blev det lite pengar över och det investerade jag bland annat i en ny hjälm med en sån här riktig Cardo på, så det är typ 10 000 bara här. Så det var välbehövligt. En kolfiberhjälm, en Scorpion som väger ingenting. Jävligt gott på långturerna, tror jag i alla fall. Det vet vi inte än. Och ursäkta, det här blir lite hafsigt, för detta är bara en ren improvisation. För jag tänkte att vi kan ju filma lite vad jag har tagit med mig och vad jag har lärt mig sen förra året jag åkte. Och vad jag lärde mig var att jag hade med mig för mycket grejer. Men allting var bra grejer. Det var fan inte en dålig pryl med mig. Men hälften, eller jag tror mer än hälften av grejerna använde jag. Inte en endaste gång. Så nu så har den här väskan är tom. Den andra packväskan är tom. Den här bagen ska jag ha med mig. För de här, i och med att de här låses fast på hojen. Och de går inte att öppna. Och så jag hade tänkt att här får man ha lite tyngre grejer. Och sånt som inte är någonting av värde, så slipper man ta av dem. Man kan sitta på alltid. Förutom du kanske så stannar på ett ställe några dagar och du ser ut att äventyra lite. Då kan man ju hänga av de här och åka naket så att säga. Så egentligen allting jag har med mig ryms i den här lilla bagen. Och den här bagen hade jag ju tänkt att den här tar man ju av varje gång. Jag tar du med upp till hotellet eller in till vandrarhemmet eller där du ska vara. Så i här är det egentligen största delen är kamerautrustning, batterier och så vi kan filma lite vad jag har med mig. Nu har vi inte sorterat upp detta. Jag har med 3 stockar snus. Olja. Lite extra olja. Jag har med ett regnställ. Jag har med ett badlakan. Jag har med en presenning till väskan. Om det blir ösregn ute så kan man dra över en presenning över väskan så det inte blir blött innehållet. Jag har med en jättestor necessär och det är typ mest mediciner i här. Som ni vet så har jag problem med pumpen. Så jag får äta en sån här varje dag. Och det är typ 5 olika mediciner. Det är så här blodtrycksmedicin och hjärtfrekvensmedicin och medicin mot hjärtsvikt och en jävla massa skit. Så det måste jag ha med mig. Så det är typ bara mediciner i här, tyvärr. Och så är det typ plåster, nagelklippare och sånt där. Jag har med en rulle silvertejp av svart tejp av Bormärke. Sen är det lite så här laddkabel och sen så är det egentligen bara kallingar, strumpor och ett par badshorts. Lite dokument som vi behöver ha med oss. Och så har vi med den här, använde jag väldigt flitigt förra året, en Ryobi ficklampa. Skitbra när man såg in i övergivna bunkrar och sådana här grejer som jag gillar att göra. Som vi säkert kommer att göra nu med. Och det fina med de här är att det sitter sånt här batteri i. Så här.
3 ampere. De finns även 2 ampere. 3 ampere är det stora batteriet. Man kan kolla batterihälsan genom att trycka på en knapp. Och sen kan du ladda den med en vanlig USB-C-kabel. Så du behöver inte ha med någon specialladdare. Och krisar det så kan du även använda batteriet som en powerbank. Till typ GoPro eller till vad som helst. Så den här åker med det här året också. Och sen så är det typ bara minneskort och lite grejer i här. Hårklipparen, tog du med den? Ja, en hårtrimmer var med mig här med. Den ligger i botten här. För jag är ju så jävla tjockhårig. Det bara växer så jag måste råka huvudet hela tiden. Sen har jag plockat fram lite grejer jag haft i verkstaden här som också ska med. Jag ska med en sax. Jag ska med superlim. Fan, superviktigt. Jag använde allt superlim jag hade med mig förra gången. För att det går alltid paj saker lossnar. Så superlim, tejp och buntband som man har med sig. Och istället för att ha med mig typ massor med blocknycklar så tar jag med mig en skiftnyckel. Kanske byta ut den här skiftnyckeln till en större. Jag har med ett billigt multiverktyg som man kan klippa buntband med och typ skruvmejsel och lite skit i. Bara sådana här, man kan göra rätt mycket med sådana här bara om nöden kniper. Vi har med sån här glasrengöring och det är ett hett tips. De finns faktiskt i vår webbshop också. Och det de gör är att de håller imma borta efter du har torkat rent med. Så det är perfekt att dra på insida visir och sånt här. Och en till nyhet från Ryobi har jag med mig här i år. En pump. Aldrig provat den, men det kommer vi säkert behöva göra. Och den drivs också av de här fiffiga batterierna. Och den tar inte så himla stor plats. Så den ska åka med såklart. Och så har vi med kamerastativ. Och sen så är det är ännu mer kamerautrustning och grejer som vi inte har filmat här med det. Det är inte så kul att se kanske. Och det viktigaste. Just det kan vi göra nu då. Det här satte min dotter dit på hojen förra året när jag åkte. Miffy heter den. Miffy. Och hon sa att den måste åka med igen. Så fan, jag tog mig runt levande med den sist. Så vi sätter väl dit den och ser om vi har lika bra tur denna gången. Jag sitter där bara där. Ja. Jag är inte i vägen för några knappar och spakar. Jag tror det räcker med ett buntband. Sitter som berget där. Jag ska ut dekaler till väskorna med. Ja, de har frugan gjort. Själva liverin på här, det är ju original från Honda tror jag. Men sen så har frugan skrivit mackan här. Och så har vi skrivit YouTube om gjort här. Jättefint. Och förra året när vi åkte den här rundan som vi gjorde så var min tanke från början att åka innan semestern och komma hem till Sverige igen när semestern börjar. Och sen har jag gått och funderat på hur jag ska göra hela tiden. Men jag ville åka nu i år igen och jag kände... Jag fick inte tag i någon hoj helt enkelt. Jag kan ju inte gå och köpa en Spirans ny sån här fullutrustad med allt man vill ha. Liksom. Det är typ 250-260 000 eller något sånt där tror jag. Men sen så dök den här upp precis i mitten av semestern igen. Och jag gör inte om det misstaget en gång till. Utan då tänkte jag att
jag åker i vår. Men så börjar det suga i tarmen och så ser man den här fina maskinen stå och bara vänta på att mobba mig varenda gång jag går förbi den. Bara nu åker vi. Så jag tänkte vi provar åka nu på hösten och se hur det blir. Och sen så vill jag bara rikta ett superstort tack till alla er som är medlemmar på YouTube och på Patreon. Jag har sparat varenda öre, varenda krona från era medlemskap och det har gått till att kunna göra den här resan nu. Och inte riktigt allt, vi får betala lite själv också såklart, men stor del av kakan har ni betalat här nu som har varit medlemmar, så det tackar vi ypperligt för. För ni gör det möjligt att kunna göra lite sådana här roliga grejer, för att det kostar runt 1000-1500 kronor per dag i snitt att göra sådana här, man räknar ut det på det stora hela. När man är nere åt Balkan och så här, så det är ju jättebilligt liksom. Man klarar sig på kanske en 500 om dagen med mat och boende. Men slår man ihop det så blir det typ med 1500 spänn per dag. Och bara färjan är ju liksom ett par tusen. Ja, bara över till Polen liksom. Bara där. Första dagen ryker det typ 3000 spänn. Och då har vi bara kommit utanför Sverige. Men runda slingar så är det där det kostar att ligga ute så här. Och det är ju väl värt det tycker jag. Framförallt om man jämför med kanske en resa till Spanien kostar. Men en jävla short, liksom 25 000 för en vecka, så är det ju fan billigt att åka så här. Och så får man ju uppleva mycket mer. Och vi hade tänkt att köra samma koncept som förra året, att jag är ute och åker och när jag kommer till ett hotell som har bra wifi så laddar jag ju upp allt material som har filmats. Och sen så laddar min fru ner där hemma och så redigerar hon det och sen så släpper vi allt. Så fort det är färdigredigerat så kommer det på Patreon. Och för medlemmar på YouTube. Och för er medlemmar på YouTube. Och missförstå inte nu, det kostar absolut ingenting att kolla, utan det här släpper vi ju på YouTube. Kanske ett avsnitt i veckan, eventuellt 2 avsnitt i veckan. Beroende på hur mycket det blir, för att jag filmar ett avsnitt varje dag. Så att det blir liksom som en videodagbok. Så varje dag blir ett avsnitt, och det kan ju bli ett jättetråkigt avsnitt för det kanske inte händer någonting. Eller så blir det jätteroligt för att det händer massa grejer. Men jag filmar ett om dagen, och kan man inte hålla sig och man vill se allting direkt och samtidigt bidra till resan, så kan man bli medlem och så kan ni följa mig nästan dagligen. Ni kanske får ett hack på 2-3 dagar. Ibland kanske jag redigerar 3 videos samma dag, laddar upp det, och vissa dagar kanske jag inte redigerar något. Det beror ju på vad jag gör. Och så helt plötsligt kanske det dyker upp 4 avsnitt på en gång. Ja. Eller så. Men annars så ser man detta löpande på YouTube, ett avsnitt i veckan, eller kanske något bonusavsnitt om man gör något roligt utöver att få ut och åka. Så vill ni bli medlemmar och supporta mig längs med vägen här nu, så bli jättegärna medlemmar eller patroner. Så hjälper ni till mycket mer än vad ni tror. Så är det ju. Och du har ju inget direkt mål färdigt än, utan du får ju se hur långt du orkar och hur mycket pengarna räcker till också. Ja, så är det. Och jag har ju fått typ... Jag har möjlighet att kunna vara borta 6 veckor. Men inte går att vara borta 6 veckor. Men 6 veckor skulle jag i teorin kunna vara borta. Så vi får se var fan vi hamnar någonstans. Jag tänker att jag lägger in ett Swish-nummer om man vill sponsra till resan också. Eller annars. Men varför inte? Ja, jag lägger Swish-nummer här, och skulle det vara någon som vill swisha typ att... för en maträtt eller för en natt någonstans eller vad som helst eller så tänker jag att jag kan ju redovisa det också. Swishen som kom in. Ja, det gör ni som ni själva. Vi tigger inga pengar. Men vill man hjälpa till så tar vi tacksamt emot det i alla fall. Och nu så klipper vi här. Ja, god middag. Nu är det ju dagen efter det vi filmade igår. Och klockan är 11 och min båt går klockan 9 ikväll. Så det suger lite. Men om jag åker nu så kommer jag nog förhoppningsvis slippa åka i ösregn i alla fall. Så jag sitter nog hellre på terminalen och väntar än att sitta
hemma och vänta och så köra i ösregn. Så nu rullar vi, så syns vi. Det måste ju vara så att man ska köra in här, så har de ställt denna så att man inte kan. Och så checkar man in där nere. Kommer från det hållet som jag kommer ifrån så står det inte en enda jädra skylt. Nu så har de dragit undan den där bommen och öppnat check-inen i alla fall. Eller öppen kanske den inte är, men det har börjat rulla in några lastbilar och då körde in en bil. Så får hoppas man att får stå och vänta för länge ifall det börjar regna som fan. Bill. Nu jävlar händer det något. Så då har bokningsnumret nu med. Jag tror jag hittar den. Jajamän. Så jävla har vi det. Får en trevlig resa. Tack så mycket. Är det någon speciell ruta där borta? Nej då, det är bara att köra ner hela vägen så visar mina kollegor. Jajamän. Tack så mycket. Fan vad gott, jag slapp nog regnet i alla fall. Bill. Hoppas jag får köra på båten nu så jag slipper stå och vänta med. Så jag ställer mig där. Ja, vi bänkar bara. Ja, tack. Han trodde jag var polack. Men det syns väl på polacken att det inte är. Han får nog ha folkracetävling i Polen, ser det ut som. Ja, vänta på att få köra på nu. Hoppas jag klarar regnet. Och nu har inte mikrofonen inkopplad, men en av terminalarbetarna kommer han över och sa att jag får köra in i magasinet. Så slipper jag det helt jävla dyngsur här nu. För det bara öppnade sig här nu. Jävlar, hör ni hur det regnar? Det bara öppnade sig. Shit.
Ja, jag får åka på, jag ska upp här. Ja, jag får åka på först av alla bilarna. Jävla trevliga hamnarbetare i alla fall. Det ser så lite halt in i helvete här inne med. På hojar. Jag ska nog dit vara bra fan. Du får köra av bland de första också imorgon. I give you line. Så passport, plånbok. Resten får sitta kvar på hojen. Fan, det är alltså ett nyckelkort i pappret. Ja, så här ser det ut. Det är vad man får för 2 500 spänn. Men det är lätt värt det. Annars får man köra 100 mil extra och behöva en hotellnatt. Så det blir billigare ändå att ta färjan över. Så vi hoppas de har en hårtork så jag kan torka skorna. Ja, så här ser hytten ut. Ja, det är inte mycket att titta på egentligen. Tyvärr ingen tork av något slag så det får bli blöta fötter och handskar imorgon. Och jag kommer lägga mig här nu som en klubbad säl och sova. Jag är helt jävla färdig. Så får det, vi ser vart det bär av imorgon. Det blir i alla fall söderut i alla fall. Se. Kanske till och med ta sig igenom hela Polen imorgon. Så i alla fall till varmare breddgrader. Och sen får vi se var vi hamnar någonstans. För jag har inget mål. Jag har faktiskt ingen destination jag ska till. Men neråt i alla fall. Så kör vi så länge vi orkar neråt innan vi vänder hem igen. Jag har precis duschat. Kapten sa något säkerhetsmeddelande där och det fick jag givetvis inte med på kameran för jag stod i duschen, men jag tror han sa att det var vindar upp till typ 20-25 meter per sekund och att resan blir 3 timmar försenad så vi ska vara framme klockan 10 imorgon istället för klockan 7. Så man får
banda fast sig i den här jävla sängen som alltid rullar ur. Och hoppas att spännbandet håller på hojen. Spännande. Shit, det skakar verkligen i hela jävla hytten. Jag vet inte om ni ser vattenflaskan där borta. Men det var allt jag hade att bjuda på för idag. Vi syns imorgon igen. Tack så jättemycket för att ni har kollat. Hej då. Ja, då lämnar vi den här skutan. Välkomna till Poland. Mina kommunisthus från Sovjettiden. Jag körde lite för fort. Dags för en välbehövlig vila. Gick in på restaurangen här. En restaurang med i bensinstationen. Sådana som vi har hemma. Köpte en sån här pizza och en halv liter vatten för 16,5 zloty. Det blir 42 kronor. Det är typ vad en flaska vatten kostar på en mack hemma. Och så är mina skor dyngsura så jag är helt... Strumporna kan man liksom så här vrida ur. Så jag tog på mig blöta strumpor i morse bara för att inte blöta ner ett par till. För hoppas det finns hårtork eller någonting på hotellet och ska till sen. Fy fan vad gott att få torra fötter imorgon. Nej, jag måste hålla inne den. Ja, då får vi lifehacka den. Långt in i skogarna någonstans i Haboland bor det en viking med skiftnyckel